Att öva piano är inte samma sak som att spela piano. I det här avsnittet av veckans not tänkte jag berätta mer om hur jag brukar öva och hur mycket man egentligen behöver öva. Förra veckan så pratade jag om att spela piano. Den här veckan tänkte jag fokusera på hur vi kan göra för att öva piano utan att det blir skittråkigt, för att uttrycka det försiktigt. Jag talade om redan förra veckan att skälet till att jag spelar piano det är för att jag tycker det är roligt. Och om det inte är roligt så försvinner själva poängen med att spela. Därför har jag inte övat så mycket som jag kanske egentligen borde ha gjort. Men det är väl här det kommer in den här intressanta frågeställningen. Vad menas med borde ha gjort? Hur mycket behöver man egentligen öva för att man inte ska behöva känna dåligt samvete? Jag tänkte att vi kan återkomma till den frågan lite senare i den här videon. Men först tänkte jag berätta lite om olika sätt som jag ändå har övat på, fast jag inte tänkt på det som övning. Mitt mål brukar vara att jag så att säga memorerar stycket, för jag kan inte spela samtidigt som jag läser noter. Jag måste helt enkelt lära mig noterna först. Det är ett sätt för mig som jag kan lära mig musiken på. Ett annat sätt är att lyssna. Det har visat sig att jag är ganska bra på att lära mig hur ett stycke låter bara genom att lyssna på det. Det som däremot är svårare för mig, det är ju att så att säga översätta det jag hör till tangenttryckningar på pianot. Och där behöver jag noterna. En annan situation där jag också har övat utan att förstått det är när noterna kanske är lätta att läsa men det är väldigt svårt att spela praktiskt på pianot. Det kan ju vara till exempel om det är stora hopp i vänsterhanden eller om högerhanden får spela väldigt många olika noter samtidigt eller om det är olika melodistämmer. Alla de här sakerna kan ju förekomma. Och särskilt för oss som är i vuxen ålder så skulle jag ju påstå att vi kan också öva teoretiskt. Till exempel studera musikteori eller som jag var inne på att läsa noterna utan att spela dem. Det är en väldigt bra övning egentligen. Om du inte har provat det så gör det. Improvisation är ju också en intressant korsning kan man väl nästan säga. Någon slags korskoppling mellan att spela och att öva. Det är ju kanske mer intressant som övning i till exempel ackordföljder eller i vissa rytmer och sådana saker. Ibland kan man ju naturligtvis behöva träna på specifika tekniker också. Den typen av teknik kan man träna ganska bra hos en pianolärare. Och då för att knyta an till ämnet i dagens video så är ju frågan hur mycket behöver man egentligen öva? Och svaret är väl lite grann samma sak som i förra videon, hur mycket man behöver spela. Du själv vet hur mycket du behöver öva. Ett råd jag skulle vilja ge dig här vad gäller att öva, det är att precis som när det gäller att spela, fundera över vad du egentligen har för syfte med att spela piano. Ambitionsnivån är förstås avgörande för hur mycket vi behöver spela och öva. Jag tror att nyckeln för att kunna avgöra hur mycket vi behöver öva, den sitter i din egen upplevelse. Känner du att du kan spela de stycken du vill? Ja, då övar du väl tillräckligt mycket då. Oavsett vad kalendern säger. Och skulle det vara så att du kan spela ett stycke nästan och att du fastnar på någon takt här och var, öva då på de takterna, det vill säga spela de takterna separat. Spela dem flera gånger tills det sitter. Om du skulle vilja se fler videor på svenska om att spela piano så gilla gärna den här videon och glöm inte att prenumerera på kanalen. Och det var dagens sista not.